under matchens gång så är man ju ganska fokuserad på matchen. Så då tycker jag inte att det påverkar mig. Utan det är väl mer efter man kan, när man sitter i bilen på väg hem och man går igenom händelserna och så dyker det upp. Och då kan man bli lite ledsen, absolut. Ja. Det har man känt av, eller det märker man av nu med. Alltså det finns ju speciella bortaklackar som både säger det ena och det andra under matcherna. Men för mig personligen så tar inte det kanske lika hårt som min fru eller mina två barn eller min mor och far som sitter på matcherna. Det kanske jobbar för dem att höra. Om man blir utsatt för det så måste man diskutera det, tycker jag. För att vissa kan ta det ganska hårt och vissa kan koppla bort det. Vi har en ganska stark incident redan, en eller två tror jag, redan i år i Allsvenskan. Där vi diskuterar efteråt, och vi har diskuterat med spelarföreningen och alltihopa. Domarna har ju sagt att de ska ta tag i det. Men man kan inte bara sätta allt ansvar på domarna, för att de har också en begränsad hörselsyn också. Så att de kan inte se och höra alltihopa. Så att när man ser sånt här som spelare och ledare så måste man ta tag i det. Alltså jag blir förbannad. Jag tycker inte det hör till överhuvudtaget. Jag tycker att man börjar fundera på, har vi inte kommit längre i världen överhuvudtaget med det här? Och jag blir väldigt ledsen över att det finns folk som vill förstöra det idrotten för med sig, framför allt. Den fina, allting runt omkring, den fina stämningen, och så är det några som är fullständigt idiotiska som går ut och gör sånt här. Men det är 2012 nu. Det är inte okej. Jag ger rasism ett rött kort för att jag tycker att det är helt oacceptabelt att behandla folk på ett sådant sätt utifrån etnisk bakgrund bland annat. Och jag tycker att vi inom idrotten är jätteviktiga förebilder, och att vi verkligen måste sätta ner foten och säga att det inte är okej. Det måste börja någonstans, och jag tycker att vi som står på plan är ett bra första steg. Jag känner att vi spelare har en stor roll i det. Vi måste vara bra förebild när det gäller rasism också. Och förebild för många ungdomar som vi är. Vi måste själva se till att det inte finns rasism. Så jag tycker att det är minst lika viktigt för oss att redan med våra unga spelare och våra unga supportrar stå för det här, att det inte är okej i något sammanhang överhuvudtaget. Man behöver inte vänta på att det ska ske jättestora saker för att man ska börja prata om det och säga ifrån. Jag tror att det kan bli en förlängning ut i samhället till slut. Alltså, någonstans måste du börja, och kan vi i idrotts-Sverige börja med det så förhoppningsvis kan det fortsätta ut på fritidsgårdar och på lekplatser och allt vad det kan vara. Det går inte att säga att vi kan inte göra någonting åt det. Det är ett samhällsproblem. Det är klart att vi kan göra vårat. Sen är det mycket mer som krävs för att det ska bli 100% påverkat runt om i Sverige. Men det är klart att vi måste göra vårat och se till att de rasistiska incidenterna försvinner helt ifrån framförallt fotbollen, men även från resten av idrotts-Sverige. Jag tycker för att det är viktigt, för att vi också är en stor del av samhället. Spelare, fotboll. Och när vi höjer rösten så det är många som lyssnar och som hör vad vi säger. Så det är viktigt att när vi kan alltid påminna folk vad vi står för. Vi fotbollsspelare, vi fotbollssverige. Det är viktigt. Och rasism grundar sig ju, tror jag, främst i alltså en rädsla för någonting som man inte riktigt vet allting om. Okunskap och lite osäkerhet. Och ofta är det kanske inte riktigt menat att såra någon, fast det gör det. Och då man själv som utsatt inte vågar säga ifrån, så gäller det att någon annan gör, att vi runt omkring reagerar på det. Självklart är det viktigt att fotbollen går i frammarsch i samhället. För fotbollen är någonting som påverkar väldigt många människor.
Och speciellt över kulturgränser och över världsdelar. Och, ja, fotboll är verkligen över hela världen. Och därför är fotbollen väldigt banbrytande och lätt att relatera till för många människor. Och då måste vi som fotbollsspelare också vara där och markera. Jag tycker personligen att vi som är förebilder inom idrott framförallt visar och sätter ner foten att det är absolut inte okej det här med rasism. Och det försiggår runt om i landet och framförallt i Sverige så har vi blivit mer och mer ett mångkulturellt land med mycket etniska bakgrunder. Och jag tycker att i idrott så ska vi förenas och här talar alla samma språk. Så att det ska inte förekomma överhuvudtaget och allra minst inom idrott.